Det jag ser i de här intervjuerna, det är att man har inte alltid fullgjort den anmälningsskyldigheten i kommunen som man borde ha gjort. Det har varit att man har underlåtit att anmäla missförhållanden. Och det finns en rad olika förklaringar till det. Många gånger har man själv velat titta närmare på vad det är som har hänt. Men det är väldigt viktigt att man har en skyldighet att anmäla, och det är socialnämnden som sedan utreder om det finns skäl att starta en utredning. Så det här är en av de bristerna jag konstaterar. Och det är en viktig sak. Det är ett viktigt skydd för barn och unga för att socialnämnden ska kunna inleda en utredning. Att man faktiskt får kunskap om de förhållandena som är.